Hallå! Idag så är det dags för ett litet äventyr igen. Det är den sista januari och vi tänkte därför att vi skulle passa på att ge oss ut och tälta lite. Så att vi har idag åkt ut till Tyresta nationalpark. Och det är 4 grader ute. Regnet hänger i luften. Men vad gör väl det? Det är barmark. Så att finns inget som hindrar den. Klart det hade varit mysigt med lite snö, men nu är det som det. Så att vi kör en liten tältning här. Klockan börjar närma sig 3 strax, så att vi har inte jättemycket tid på oss innan det blir mörkt, så att vi ska knata på här en bit in i parken och hitta en plats för vårt tält. Det är planen för idag. Kommit in här en bit i skogen i själva nationalparken. Tyresta har varit nationalpark sedan 93. Det är 27 år nu. Och mest känt är väl egentligen parken för den stora branden, eller de stora bränder som har härjat här. Och den första redan 1914 och den andra nu så sent som 99, som brände ner cirka 10% av parkens totala yta. Och det området kommer vi alldeles strax att gå igenom här. Nu ska vi bara hitta en väg ner. Här tog stigen slut nedför berget. Ta en liten omväg här, tror jag. Bakom mig kan man verkligen se tydliga tecken av skogsbranden. Man kan se här gamla brända trädrester och även då att landskapet här bakom jämfört med skogen på andra sidan är i stort sett bara unga småtallar. Och det är ändå häftigt att se hur naturen sakta men säkert har återhämtat sig så här 20 år senare. Det är intressant om man kollar på att det är 20 år sedan det brann här och man ser hur länge träden ligger kvar innan de förmultnar. Och man inser att träden som ligger här, de gör ju faktiskt nytta medan de ligger här för insekter och andra djur. Och så tänker man på materialet som vi har skapat, till exempel plast, och hur länge det kommer ligga kvar i naturen och hur lite nytta det kommer göra medan det förmultnar. Om det förmultnar. Det var det jag sa som var intressant. Fram till Stensjön och till den eldplats som finns här. I Tyresta får man ju bara tälta vid eldplatsen och vindskydden. Så att vi har valt den här. Just den här är inget vindskydd, men det är tämligen vindstilla idag, så att jag tänker att vi kommer kunna sitta här och göra en liten brasa och njuta ändå medan
mörkret sakta faller över skogen. Och även om det ser ljust ut nu i bakgrunden så är det rätt muligt idag. Så det kommer nog bli mörkt ganska fort. Så att det vi ska göra nu är att vi ska hitta en plats här att slå upp vårt tält på. Inte helt optimalt för jag kan se myrsnare här runt omkring. Men det går alltid. Man kan ligga i lite lutning. Funkar det med. Så att, nu ska vi sätta upp tältet. Hur går det? Ja, det går bra. Går framåt. Hur tänker du när du väljer tältplats då? Vart du ska ställa tältet? Har du en plan? Ja, men akupunktur med rötter eller något annat? Ja, men till att börja med special. Så vill jag ha i alla fall så jämnt som möjligt. Och tillräckligt stor yta så att åtminstone där man ska ligga, att det är plant. Och sen försöka undvika ställen där det är blött eller skrevor där det kan samlas vatten. Också bra. Jaha, ska du gå och starta elden? Det var min plan. Ja. Nu när jag har filmat lite. Kör hårt. Jag har en mycket tacksam uppgift för det är dyngsurt. Ja. Men som tur var finns det lite torr ved här borta. Så att det ska väl funka det här med. Bra jobbat. Yay, andra gången. Och med mitt egna tändstål. Första gången. Snyggt. Ja, då är elden igång och vi tänkte sätta igång och laga lite mat. Klockan inte så mycket men vi är båda hungriga. Det blir en tidig fredagsmiddag. Och då har vi med oss idag vårt sånt här toastjärn i gjutjärn. Bara för en toast gången dock, men det gör inget. Man får äta i omgångar. Bara för det så åker det lite svårt att se här i mörkret. Så vi tänker köra den och sen har vi lite glassroppa med oss. Vi ska värma också. Det är dagens middag. Smaskens. Så plan. Oj. Sen bredare den där soffan. Och där är den fast. Nu sitter vi här i mörkret. Framför elden och vi har ätit och är glada och mätta och nöjda. Och nu håller vi på att grilla lite marshmallows. Svårt att se. Utan att bränna dem. Och bara myser här. Nora ligger i knä och sover. Tycker att det är jätteskönt. Och det är ju lite konstigt så här års när det blir mörkt så tidigt, så vi får väl se hur länge vi sitter uppe. Det kommer nog bli ganska tidig kväll och det är ingen fel med det, det blir mer sömn istället. Så att, men nu ska vi njuta lite av elden och tystnaden här i skogen. Ja, då har vi krypit in här i tältet. Och Nora och Elinor har redan bäddat ner sig. Nora har provat att gräva sig ända ner i botten på sovsäcken. Hennes favoritsysselsättning som ett riktigt gryt tycker hon. Vi har med oss idag en sån här fin ljusslinga. Batteridriven från Jula.
Väldigt smidig att ha just typ in i tältet. Gör att man inte behöver pannlampa på sig hela tiden, utan att man kan ta av sig den och få ljus lite mer använt så här. Så blir det väldigt mysigt också. Ja. Vi satt en bra stund vid elden och njöt. Men nu känner vi oss rätt trötta och klara för idag. Så ja, sen hoppar Nora runt här som en helt tokig. Hon verkar inte alls sugen på att sova. Men jag eller Nora känner oss rätt nöjda för idag. Så att vi ska nog alldeles strax släcka och sova och se fram emot en dag imorgon också. Det är ungefär samma temperatur som går, typ 4 grader kanske. Vi har ändå haft en mysig natt, det har regnat lite mot tältduken som har trott lite sådär härligt. Och vi har sovit bra. Nu tänkte jag dra igång en liten brasa här så vi kan laga lite frukostgröt och göra lite kaffe och sådär. Elinor och Nora ligger kvar i tältet och myser i sin sovsäck. Så jag flydde in i tältet igen när maten var klar, frukosten. Det var lite för ursligt väder för att sitta ute och äta, känner jag, så att jag tog med mig maten in. Så att nu har också Nora fått mat och Elinor har fått mat och jag ska äta min mat nu. Så att det är lite klassisk havregrynsgröt, lite kaffe och sen ska vi nog klara av oss, ta oss hem också. Ja, då vi packade ihop allting. Tältet är nedpackat, elden är släckt, hunden är kopplad. Den har varit hela tiden i och för sig. Dels för att hon är en tax som måste vara kopplad, dels för att man måste ha hundar kopplade här i nationalparken. Men vi är redo att fortsätta. Ska följa Fornborgslingan här. Ta en titt på Fornborgen som finns här på en liten höjd. Och sen be oss tillbaka mot parkeringen. Så att nu går vi. Ja, nu rör vi oss tillbaka. Det innebär att vi passerar återigen gamla brandområdet som vi är mitt uppe i nu. Man kan se att det ser ut nästan som lite fjällmiljö. För det är så
låg växtlighet här. Och lite kajt på ett sätt som är väldigt fint. Vi närmar oss vår startpunkt som också är slutpunkt för den här gången. Och måste säga att även om det är januari och det är 4 grader och det duggregnar, så tycker jag ändå att vi har haft en härlig tur i skogen. Och skönt att få komma ut lite. Vi har ju varit här då i den östra delen av Tyresta, och vi tältade vid det som heter Stensjön. Kan rekommenderas. I den här delen av parken är det betydligt lugnare än borta vid huvudentrén och de slingorna som går där. Så att vill man känna att man är lite mer ensam, känna lite mer på skogen, så kan man röra sig i de här delarna av parken. Vi har mött en person nu här på förmiddagen och igår mötte vi ingen, så att sen så spelar jag såklart tid på året och väder stor roll också. Men oavsett vad så var det en trevlig tur, och nu ska vi åka hem och bli lite torra.